börjar ju ner den. På väg fram till SS3. 13,9. Ja, en halvtimmes väntetid på grund av en barnvagn på sträckan. Ja, spännande, spännande. Vad heter den här? Den heter Abrahamsby. Ska se om Gunnar får en bra start eller om han gör som vanligt. Jag drar åt bältet också. Menar du mig nu eller Ransom? Nej, det var jag. Nej, Ransom. Ja. Du vet jag gör bra starter. Därför spyr det kommentar. Ja, kaxigt. Du är bra trycken där också. Ja, bra. Rulla fram det. Hon håller på att skotta, grabbar. Ja, hon vill ha tidkorten. 37 kommer vi gå ut. Målning. Eller så vågar jag ordna. 37, tack! Åh, jag känner mig tjock, vet du. Tjock? Ja, fan, når ju inte. Sådär ja, kom igen. Nu kör vi Gurra. 15 kvar. Kom igen. Ska vi vakna till. Ja då. Vigna på sig bara. Där ja. 10. 5. 4. 3. 2. 1. Kör. Ja, kom igen. Mycket bra, mycket bra. Kom igen snabb, han nipper till lite grann bara för mig. Ja, perfekt, perfekt. Lätt vänster, lätt vänster. Nipper till lite grann höger. Ja, bra uppställ, bra där. Snabb vänster, nipper till lite grann. Där har vi en. Trean rakt fram. Direkt vänster. Bra. Lång vänster, kom igen. Nyper till lite grann på grön, kom igen vänster. Bra, nu. Snabb vänster. Vänster. Och så nyper han till lite grann här uppe i vänster. Bra, och direkt höger. Bra flyt. Kom igen höger. Och direkt vänster. Högkurva. Bra driv. Lång högerkurva. Kom igen. Nyper till lite grann vänster. Ja, kom igen. Bra flyt. Sexande räcke yttern som är trångt här. Det är några jävla räcke på utsidan. Ja, det var där den. Ja, kom igen. Ja, så tar vi en vänster direkt på det här. Snabb! Ja då, kom igen. Likadant. Nyper till lite grann här uppe. Kom igen. Bra spår. Snabb höger. Ja, bra där. Och så kör vi bara. Lätt vänster och sen höger. Ja, det är snyggt. Den går rakt. Kom igen. Rätt då, Fossi. Ja, jag kommer lite med höger. Tack. Oh, bra där. Och så nypan till lite grann vänster. Ja, snabb. Någorlunda, nyper till lite grann. Ja, kom igen.
vänster bakom. Ja då, kom igen. Samma likadan, samma likadan, kom igen. Ja, den är snabb. Fyra. Snyggt, då lång höger, lång höger. Här nyper den till lite grann höger. Ja, snyggt spår. Och så direkt höger. Oh, sen den kan. Ja, då. Och så driver vi på. Vänster så går ut till höger. Ja, då. Håll i, håll i. Ser inte vänster. Kom igen, kom igen, kom igen. Nyper till lite grann här. Ja, kom igen, kom igen, kom igen. Kom igen. Hitta drivet. Nyper till lite igen. Här kommer nypet. Bra, snyggt spår. Ja, där var snyggt. Vänster. Åttan är en lång vänsterkurva. Lång vänster, lång vänster. Nyper till lite grann på början här. Ja, där är bra. Nian är rakt fram, rakt fram. Jag ser inga. Höger. Bra, snyggt. Få hopp. Ja, kom igen. Bra. Ja, snabb igen, snabb. Direkt höger. Och direkt vänster. Ja, så nyper han till lite grann. Här har vi han. Perfekt, kurra. Direkt vänster, direkt vänster. Oj. Likadan höger igen. Direkt vänster. Bra ben. Ja, perfekt. Då så har vi råd. Fyra. Oj. Ja, det är 4,5 det där. Fint. Och här har vi en 90 vänster, skitsnyggt. Jävla sent, den här varningen går sent. Snabb, och direkt vänster upp asfalten. Kom igen, och så håll i. Perfekt då. 11 rakt fram vägbyte. 12 rakt fram vägbyte. Lätt vänster, kom igen. 13 rakt fram vägbyte. Snabb. Ja, då, låt han ligga. Kom igen. Ja, där är det bra. Ja, kom igen. Ja, då, kom igen. Ja, då, i med 4 och låt va. Perfekt. Så. Bra spår, Gurra. Bra spår. Tänk på rullgjus och bara. Kom igen. Ja, perfekt. Jävla snyggt. Nyper till lite grann på vänster upp över grön här. Samma likadant här. Nyper till lite grann. Ja, kom igen. Ja då. Går ner höger bakom. Ja då. Rakt. Ja då. Och lite lätt vänster. Kom igen. Här är det någon jävelskap. Höger, kom igen. Ja då. Och så snabb vänster. 15, vad är det då? Höger-vänster kombination. Kom igen. Bra driv. 16 rakt fram i vägbyte, det är vänster alltså. Kom igen höger. Oj, bra landning. Ja, kom igen. 18 rakt fram i vägbyte. Snabb vänster. Nyper till.
lite grann. Bra där. Bra. Snyggt. Fan vad snyggt då. 20 rakt fram. Nyper till lite grann vänster. Så kom igen. Bra. Och så direkt höger. Fan vad fint. Jävla. Åh, här nöpar ni. Oj. Snyggt. Snyggt. Haha. Du värst för fan. Ja, kom igen höger. Nyper till lite grann här. Ja, kom igen. Och så hämtar den. Ja, det är skitsnyggt. Vänster igen. Ja, och så tar vi ut. Ja, perfekt. Snyggt driv. Snyggt driv. Fan vad snyggt. Då. Samma likadan vänster igen. Snabb. Lång vänster. Lång vänster. Nyper till. Kom igen. Ja, perfekt. Fan vad snyggt. Och så är det mål. Kom igen nu. Kom igen. Perfekt. Fick du jävligt snyggt driv på. Lite spännande. För jag jävlar vad fort det gick. Spännande inbromsning det vart där i vänster. Ja, var lite annorlunda. Eller höger, förlåt. Oj. Stoppar, tackar. Du blir likfri igen i alla fall. Ja, det kan du ge dig fan på att du fan var bäst på det. Oh, nu ska vi se. Vad säger hon? Man tackar. 9.17. Fan också att vi varit lite feg på en del ställe. Men... ja, men det tog du igen på dina inbromsningar. Vad snyggt du fick innan runt högen långa nere där. Ja, det är så skön bil även. Här är det någonting du stoppar eller? Ja, vänta. Ja, där är det stopp. Ja, det är stopp. Nej, med höger. Nej, vad fan? Stå i vänster fil. Ja, vi kör i vänster fil. Ja. Vad fan? Jaha, jag var på fel sida. Tackar. 48. Nu ska vi se. Du kommer ner tomtade. Ja, det är inte 2 kilometer. Vi ska fortsätta på den här vägen rakt fram. Ska jag räkna lite och stänga av kameran? Du där.